Tjena, tjena, tjena och välkommen till ett helt nytt avsnitt av My Gaming Club, den Ja, Jajamensan, förra avsnittet så började vi en ny säsong, men det jag inte förstod var att det hade buggat för mig. Det var därför jag inte hittade någon kofot, för den ska ligga inne på klubben. Jag har startat om igen och gjort allting som vi gjorde förra avsnittet, så jag ska inte säga så mycket mer om Om du tycker om det. du ser det, glöm och tryck på Dela, prenumerera alltså när och kör vi kör igång. Jajamensan. Um, jag såg att jag inte hade gjort en grej och det var att sätta upp ACn på utsidan. Jag har bara satt upp den på insidan. Annars har jag gjort allting. Som jag hade gjort i förra avsnittet. Så där ja. Eh, och då spånade det till och med en massa sådana här recycle-lådor. Och här har vi kofoten. Så eh, ja, eh, buggade lite smått för mig i förra avsnittet. Men det är sånt som händer. Det är en beta, det är inte ett fullständigt spel. Så ja, så vi ska slå sönder allt det här och sen ska vi recycla och be bäre ba Ja, ni förstår vad jag menar. Eh, för att få det lite fint här inne, för nu ser det för taskigt ut här inne. Och man ska tydligen få lite pengar att göra det här. Så det kommer bli grymt. Det är tydligen ett sätt att tjäna pengar lite smått i början för man recyclar all den här metallen och grejer som ramlar ur. Och Man får även XP att göra det här. Så det, det är grymt. Och, ja, det, ni, ni kommer att få se. Men... <laughs> ja, det var det är jag inte hittade någonting på Google. För det är tydligen inga problem att hitta den här jädra kvoten. För den låg mitt framför ögonen här på när man klev in genom dörren. Japp. Uh, yep. Så då har vi två piles kvar här. Jag tänker jag slår sönder dem först och sen så plockar jag upp dem sen. Uh, för att, uh, ja. Det är onödigt att slå sönder och sen så gå och hämta oss. Ja, uh, vice versa. Ni förstår vad jag menar. Vi kommer nästan få en level på det här. Och det är nice. Uh, lägger den här. Det här är vår lilla. Ja. Uh. Men jag inser det att alla spelar allting så uh, nu, nu, nu kör vi här. Nu ska vi plocka upp. Nu ska vi recycla här. Bucket is needed for wood. Men det där är inte wood. Vänta va? Okej. Okay, man ska ha olika. Det är så seriöst? Okej, okay. så den här kan vi lägga metall i. Där ligger ju tänt, på mus. Jag såg inte att man fick det i början. Ah, ja, då har vi extra. Ah, ja, jag gick och köpte, men det låg alltså i pilen. Då förstår jag. Så innan vi skulle gå och köpt det så skulle jag egentligen ha slagit sönder allting. För då hade vi hittat det där men... Äsch, man lär sig så länge man lever. Den här kan vi gå ut och lägga i på släpkedjan. Så kan vi använda den för en gångs skull. Så. så, ska vi plocka upp allt trä också. All the wood. Hade vi något mer här inne? Nej. Use uh, scrap and hide. Ja, trash hide. Oh, trash så, har vi de grejerna här. Och vi har även ett tangentbord av musen ligger. Så då skulle jag egentligen kunna gå och hämta bordet som står inne i mitt sovrum. För det har jag inget behov av att ha. ha där. Om jag lika gärna kan preppa in det här. Men jävlar var mycket större där nu. Nu ska vi se hur det funkar här med släpvagnen. För jag har aldrig använt den i det här spelet. Oj, antar att man kanske hakar på den manuellt. Pull. Upp. Så, okej. Okay. Då rullar vi ner. Känns som att vi redan har fått mycket mer gjort i det här avsnittet Men vi fick på hela förra avsnittet. Förra avsnittet var ju helt... Broken, men jag hoppas att ni gillar det ändå. Jajamensan. Det börjar bli varmt, då är det dags för... Iskaffe. Jajamensan. Kanske fylla upp så jävla stora muggar. <laughs> Inte för att det där är en mugg, men... Boom! Eh, då ska vi be oss in med det här. Okej. Okay. Vart ska vi ställa det här? Hej, Ska jag typ... Oj. Eller så recyclar man det här bak på den här jävla modulen som vi hittade. Eller är det här? Va? Va? Vart vill du ha den här skiten? Hej, Waste recycling? Okej. Okay. Eh, så vi får en dollar per sån där. Okej, okay. en dollar per kilo. Eh, men vart ska jag ställa det här bak eller? Väldigt otill. Ska jag hålla i den kanske? Hej, Ja! 15 spänn. Easy cash. Easy win. Hej. Vill jag recycla den här också? 37 spänn för den. Nice! Ända grejer. <laughs> Får upp lite cash i alla fall. Starta dig. Så rullar vi bort till Korsåsken. Köper allt som behövs där bara för att fylla upp våran... Nu är min fina hög med skräp här borta. Fan. Bara för att vi ska lägga in det här i kylen. Boom. Vi behöver ingenting själv nu. Nej. Lägger det här. Och det är fint. Så. Tack så mycket. Har du någonting mer? Med? Ketchup? Nej. <laughs> <laughs> uh, nej, för vi ska fylla upp kylen med lite, lite stuff. Arrange, arrange a computer desk. Jag vara lite tidig med det. De vill att vi ska göra den nu. Men men, vill de. <coughs> men vi var lite tidigare med att göra det. Oh, min hals är inte bra än. Very, very disturbing. Jag vet inte, vi kommer säkert inte ha råd med allt det här men kylen is the way to go. Oh, pff, det var inte så dyrt. Sen ska vi ha det där också. Grafikkortet. Så. Lägger ner det här. Nej, det kunde vi inte göra. <laughs> Jag tänkte vi skulle lägga det här i kundkorgen men det fick vi inte. Lägga det här också. Så. Jädrar, nu börjar det bli mörkt. Men det känns inte som att vi har tid att sova för jävlar vad vi ska få grejer gjorda idag. Vi ska få igång vårt företag igen. <laughs> vi hade kommit så jävla långt sist. Det hade vi gjort. Sen bara nej. Här kommer det stora uppdateringar och grejer. Men det är sånt som händer. Och så får vi inte glömma det där. Inte för att jag har något behov av det här nu. still Oh just det, vi kanske ska tända här inne. Det är Vi satte där i lysknappen men vi tände aldrig. Oh, nej, vi ska sopa också. Oh, det är lite grejer som ska göras. Jag kom på att jag gjorde inte det här sen vi startade om. Men det här blir bra. Kurv. Oh, nej, vi käkar inget kurv själv. på grund av att eh, vi behöver inte. Det här kommer ge oss cash. Korv är den ultimata produkten. Så, Vi kan inte recycla kartong och sånt tror jag. Eller jag Kanske. I don't know. Jag vi måste ju få upp lite produkter här så att vi kan få någon ruljans. Sen är det första målet att bygga en extra computer. Vi har ett grafikkort ligger, vi har tangentbord, vi har mus, vi behöver bara bygga resten som är typ 90% av datorn. Men det blir bra. Behöver vi göra? Jag tror inte att vi kommer behöva sova här första natten för det känns ju lite väl... Oj, det känns lite onödigt utan det kan ändå inte ha så mycket kunder än. Om ni förstår vad jag menar. Oh, en burk kvar. Vi har absolut ingenting att... Uh, jo, vi fan vi har ju korv. Jag tänkte säga, vi har ingenting att äta i våran drickkyl, men jo, vi har fett med korv. Vi provar om vi kan göra här. Nej, inte recycla dem där grejerna. Utan den går bara till vanliga här ute. Uh, boom, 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 boom. I want you inte my room. Jag kan jag göra slå av lyset? Så. Nu skulle jag gärna vilja fixa det där med datorn. Så om du bara typ... Get out of here. Om vi gör så här, kommer han regga det där som att vi... Ja. Install a couple of games. Det har vi ju gjort. Det har vi ju gjort. Install a couple of games via Steam. Vi har gjort det! Varför var jag för tidig med allting? Så, då innebär det alltså att jag måste gå och sätta in pengar så jag kan köpa ett till spel. Vi måste sätta in typ 32 spänn. 26 kan vi sätta in. Oh, cash. Cash is king. Men jag önskar att det fanns en bankomat vid möbelbutiken. Det vet jag egentligen inte om det gör, för jag har ju inte ens kollat det här, men Vi sätter in 30 spänn. Eller hur mycket har vi? 6... Vi har ju vi för fan 66 spänn på kontot. Fick vi in våran recycle-grej där kanske? Det hade jag ju råd att köpa. Då får du också dra. då, Ta med din korv. Schysst jag alltså som bara kickar alla. Vi kommer säkert få piss dåligt ryktet men det är så vi rullar. Install. Boom. Och så vill jag köra en virus-scan, vi kör en complete-scan. Jag önskar att man kunde gå ifrån datorn när man gör det här. För det är jävligt drygt att sitta och stirra på. Så. Install a couple of... Jag gjorde ju precis det. Men att vi ska installera många spel? Vad oh, fan. Ja men då får vi vänta med det där. Det är som vi bygger vår setup nummer två. Kan ju anhocka den här. Ställa den... Den kan stå Den står bara där. Um, lägger det här. När vi, håller på vi börjar bygga en till dator. That's the way to go. Vi har 206 spänn. Inte för att vi kommer så långt. Jag tror inte vi kommer få ihop någon dator. Men vi kan börja i alla fall. Vi tar ett pisschassi, 17 spänn. Mus har vi redan. Nätagg. Eh, kylare. Prolle. The worst shit ever. Grafikkort. Moderkort. Jag tror inte vi har råd med den här, eller? Jo, 30 spänn har vi kvar. Har vi då råd med ett, ett ramninne? Ja, då har vi. Har vi då råd med en hårddisk? Det har vi inte. Men vi har pengar på kontot. Check balance, 40 spänn. <laughs> nu ska jag inte glömma det som jag glömde förut. Det har varit ett jävla liv i kommentarsfältet om att jag glömde ta pengarna. Like money. i. Ja men då borde vi ha råd. Så. Men vi har inte råd med skärm och resten av grejen. men vi har råd att bygga datorn i alla fall. Men du köpte vi grafikkort fast vi inte behövde göra det. <sighs> ja ja. Uh, unpack. Bort ner. Boom. Kan jag ställa den här i hörnet lite snyggt. Unpackar den här också, ramstickan. Boom. Smäller i den där. Fan ska vi ha det här grafikkortet ändå? Grafikkort. Det är inte ens värt att ha det bra grafikkortet och sätta i en sån här burk. För det, det hinner sig ändå inte. för det, ja, det är fortfarande för dåliga andra komponenter. Så It's totally worthless. Get your first profit. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Inte för att jag redan har fått min första profit, men säger så. Han har ju suttit och spelat piss länge. Ja, Här kan vi få lite profit kanske. Oh, jädra, 58 spänn. Det där säger. Korvarna. Korvarna is the way to go. Eh, då har vi nog råd. Vi ska ha våran Meisel, För vi har bara en nu. Till skillnad för när vi hade två. Då ska vi montera i allting. Så kommer det här bli grymt. om vi råder köpa skärm och sånt skit. Så, sätta i nätagget. Jädra ja, pissdata vi bygger nu men det blir bra. Inte riktigt på den nivån vi var tidigare. Så. Här kan jag ju ha kvar här. Eh, vi ska ha skärm och... Det eh, är det. Det är det. För resten grejerna har vi ju. Tack. Så ska vi hem och hämta... Det där bordet som jag pratade om. Jag hade ju bord och stol stod hemma. det är inte ens värt att ha det hemma. Men jag lika gärna kan ha det här nere. Sen är allting här. Tänk på det mus... en bra grafikkort. Ja, vi kan lägga det här, det blir bra. Så, nu drar vi hem och det där bordet. Sen kan vi faktiskt passa på att sova så det blir lite ljust. Det känns som att det gör varken till eller från. Om vi drar en liten nap. Am I right or am I wrong? Install tre posters i så Den där bara bläddrar. Så vi inte gör någonting. Den kanske reagerar efter ett tag. Det kanske bara, nej men du, han är ju för fan redan gjort det. Ja. Nu sover vi. Boom. Nu ser våra värden ut. Oh, de såg inte bra ut, men den ska vi ha, den ska vi ha. Vi drar en piss, när vi ändå är hemma. <skratt> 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 Mognadsnivån är på topp. Då har vi ett nice bord och stol. Så, let's roll to the club. Take me to the club now, gonna pop it up, up, up. this is me. Do -do -do. Jättegammal låt. Manian. Fy fan. Och inte går liksom liksom på manian. inte och jag ju knappt veta vem manian var. Men men. Så ställer vi ut den här lite snyggt så här. här vad snyggt det blir när man har olika komponenter av stolar och bord Nej Name it. Shit snyggt det här. Snacka om nystart. Tänk, så, så. Mus. Oj oj oj. Boom. Och ett på. Det känns som att man inte behöver rotera för det känns som att kunderna gör det själva men. Det där har vi upp och ner. Bara <laughs> för det sa det. Så blästrar igång den där. Ska vi installera lite cheat här. Boom boom. Inte cheat som är fusk utan shit, alltså skit. Så Steam. Boom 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 boom. Nu, har, nu kör vi bara på ett konto nu i början för det är onödigt att ha två stycken konton när man inte ens har ja, kommit igång riktigt. Eh, Viruskan. känns inte som att jag behöver köra en viruscan nu i början. Hur ser vår ekonomiska situation ut? 57 spänn. du kan ha kunna ploppa ut? Någon krona här. 83 spänn. Jajamensan. Jag måste käka upp alla mina korvar. Jag som tänkte att det skulle kunna äta en korv till frukost. Men de bara käkar upp all min mat. Kanske inte är bra att ställa det i en vändningsmaskin om man ska... Oj, nu är ju den där datorn jättebillig att sitta vid. Det ska den inte vara. Kör en virus på den här. Så jag har drygt nu börjar när man måste hålla på med det För sen behöver man ju inte göra det där, för sen har man ju betalat för... Det ska göra det automatiskt. Så, nu ska vi alltså installera posters. Är de här? Tro. Var det de vi såg? Det här är posters va? Ja. Keep calm and be a gamer. Den var jättetråkig men vi kör de här tre. De var så kul ut. Boom. Tror det här är posters. Känns som det. Blästar vi upp de här över. Ja. Gamer. Chill out. Don't panic. Så. Improved skills. Improved the skill carrier. One. Purity. Improved the skill... Oho. skill three. Vi har sju stycken. Jädrar. Vad är det där? Lack, like costorns should probably leave a tip. Okej, okay. hur? Det står att jag ska ha sju stycken. How do I activate them? Där, improve. Level 11. Måste jag gå upp? Improve 3. Måste jag gå upp i level 11 för att ens? Va? Skill treat gör ja, mig jättesnurrig. Ah, Man börjar nerifrån och upp. Obviously. Så so de vill ha carrier 1. Purity 1. This allows you to buy goods with Oh, a with probably two. Okej. Okay. Och det allt? Stress resistance. Ja, ja, ja. Vi kör alla de här, här i början. Så, so, nice. Åh oh, cash, nu prövar Nice. Nice. Uh, fan i, har, i det här avsnittet har det hänt lite mer än vad det gjorde sist. Jag ska sopa men jag tror jag faktiskt jag gör det off-cam. tror inte det är sådär jättekul för er att kolla på när jag går runt och sopar här inne. Just saying. <laughs> uh, Kör en virus på den här. Jag tror faktiskt att vi ska göra så att vi bränner pengar på vad kostar den största uppdateringen? 160 spänn. Vi har... 170. Vi gör det. Fast det är så drygt att hålla på med den här med virussökningen. Det är så jädra drygt. Så vi gör så att vi låter... Eh, vi bränner pengar. Vi låter spelet. Nog för att vi skulle behöva köpa mat, men... Fan, det är så drygt att hålla på med det där. Så, deposit 160. Vi kommer ju få pengar, så det, det är ingen fara. Så nu har vi 19 spänn. Nu vi råder köpa mat så vi klarar oss för. Japp. Lyssna på, det är klart jag har. 'Cause I'm stupid. Eh, vad har jag skrivit? Jo, vi ska köpa. Boom, boom, boom. The current license. ja. Så, ska vi inte behöva tänka på det här. egentligen. Jag tror att vi måste göra en i alla fall. Not found. Nej, precis. Kolla, nu får vi... Anti-pishing, anti-banner, firewall, system protection, web protection, secure payments, auto -check. Nice. Vi inte tänka på det. Och det jag menar med f cleaner kolla här hur mycket skit vi kommer för bort. 7 gig bara där. För det blir problem att installera spel annars. Om man inte har skaffat eh, Cleaner mjukvara. För att eh, det blir så mycket skit. Så då måste du köpa ny hårddisk istället. Och det är bara drygt. Smäller igen den här fabriken. Jädrar vad XP och grejer. Nu är alla mina task slut. Du kommer inte få mer sådana här fina bonus-objectives. Det kanske kommer fler i senare uppdatering. Och de har tydligen uppdaterat handlingen på bilen. Så bilen ska typ funka bättre. Jag märker ingen stor skillnad. Men det ska de ha gjort. Wow! Okej, okay, den är hal. Alchement <laughs> Fool. Jättegammal. Fan vad jag pratar om gamla låtar idag. Med heter Elof va? Här har vi en liten breakfast. Undrar varför jag tar upp den här För att jag vill ha upp den. Två korvar och bord. Det räcker för att vi i alla fall ska, inte ska få panik. Ja, precis. Kör vi... Vad kostar nästa? Ja, ja. Stress Assistance. I'll be lite increased basic stress resistance. Jag vet inte vad det är för skillnad om man dålig stress eller inte. Ja, oh, nu kan jag... Jo! Lätt. Vi kan bära mer grejer. Det var skönt. Alltså vi har så lite kvar till level. Sure small amount to level. Skulle behöva tanka. Egentligen. Äsch. Inga akut. Är det någonting kul här utanför? Verkligheten. Lät som någonting gå i sitt. Alltså bilmässigt. Det är ju, börjar ju bli varmt ute. Folk tar ut sina roliga projektbilar och grejer. Jag har liksom en, ett garage några meter bort härifrån. Eh, eller en verkstad. Så många som tar ut sina roliga små busbilar nu när det börjar bli fint väder. Men! Det där var faktiskt bara allt för det här avsnittet. Eh, vi får se vad som händer i nästa avsnitt. Jag vet inte om jag kommer avkolla lite för det och lite pengar. Men det här var faktiskt allt för det här avsnittet. Om du tycker om det så, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera, kika in i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så hörs vi i vid nästa video. Glöm även inte att fundera på att bli medlem också. Tack och hej, Lerop Ooh yeah!